fan kan man synda på den där? Ja, vad är du då? Ja, det där blir bränt tillbaka. Kom upp nu. Yeah.
Ja. Är det här den? För det stod sånt här nu. Oh.
stora Felicia. Det är nog inte med den här Pirelli-bilen. Han kanske åkte av igår. Vadå, vinglet han gick när han bromsade? Ja. Han har skjutsat på den ryggen. Det är rätt bra tempo tycker jag. Ah!
Nej, den där är nog inte med den Pirelli-bilen. Nej. Han kanske åkte av igår. Bra vinglet han gick när han bromsade. Ja. Han har skjutsat en hål i ryggen. Nej, det är bra tempo tycker jag. Ja.
håller han på?